står här med Pontus Benesius, ny för Borlänge under året här. Match efter Kumla i Borlänge ishall. Jag önskar välkommen hit till Borlänge. Tack så hemskt mycket. Det är kul att vara här. Ja, vad fick du att välja Borlänge? Vad fick du att välja Borlänge? Ja, dels att klubben gjorde ett väldigt bra intryck. De visade ganska tidigt intresse för mig efter säsongen i Östersund och det har spelat tidigare. Så kom jag hit och fick träffa några i föreningen och se organisationen och jag fick ett bra intryck direkt. Sen kände jag till tränaren Ulf Skoglund sen tidigare. Han är ju från Östersund så jag har haft lite koll på han. Så det spelade väl också in lite grann. Jag visste att vi hade en bra tränare. Ja. Visste du något mer om laget tidigare innan du kom hit och så eller? Nej, inte direkt. Jag hade väl följt dem lite grann vilka som lirade så, men jag kände ingen av spelarna eller så. Så jag hade ganska dålig koll på laget innan jag kom hit. Ja. Ja, vad säger de om dina lagkamrater som så då? Ja, men det är ett jättebra gäng. Absolut, vi trivs bra ihop och jag tror det kan bli en bra säsong här om vi får ihop alla detaljer nu. Så har vi ett bra lag och bra killar i laget. Hur har det känts nu på försäsongen? Nu är det ju sista matchen här som ni har spelat och så nu börjar allvarligt på nästa sända. Men hur har det känts för att lägga in din egen del och överlag? Både för mig och för laget har det varit upp och ner tycker jag. Det är ju tidigt än så länge så är det väl nästan alltid. Det finns mycket vi måste jobba på. Som idag till exempel så gör vi alldeles för mycket misstag och slarvar för mycket. Och lite så tycker jag väl om min egen insats också hittills. Så att det finns mycket att förbättra men ändå. Om vi pratar lite om dig själv och sådär, vad är det för typ av spelare? Vad ska du göra? Jag är väl offensivt lagd av mig. Jag skapar målskytt. Brukar väl alltid hänga dit några per säsong. Och är med just offensiva spelare. Sen vill jag självklart jobba stenhårt för laget för att hjälpa på alla möjliga sätt. Men tanken är väl att jag först och främst ska bli mer offensivt. Ja, du fick ju sätta den i baljor mot ditt förra lag. Ja, precis. Det var skönt. Jag fick sätta den i varje match. Så det är alltid kul att hänga dit den på gamla kompisarna. Ja. Om vi tar serien nu då som kommer. Vilka lag tror du blir topp 4 till slut? Ja, jag har inte så jättebra lag eller bra koll på hur lagen vi möter. Hudiksvall mötte jag i fjol i serien jag spelade med Östersund. Och de tror jag kommer vara bra även i år, så de tror jag tar en plats. Sen oss då självklart. Enköping brukar väl alltid ha bra lag vad jag hör. Och sen sista platsen tror jag kan bli tajt mellan lag som Hedemora. Ja, så kanske några till som kommer blandat in där också. Ja. Nu har du inte spelat så många matcher så mot lag i vår egen serie. Det är väl inget lag egentligen. Vad tror du kommer skillnaden mellan B- och C-serien? Jag tror att den här serien är lite bättre. Framförallt lite jämnare. B-serien hade väl några lag som var lite sämre. Det känns som att det här kommer bli en jämn serie och de här lagen har förstått har förstärkt där. Det känns som att de flesta lagen i serien har blivit bättre. Vilket gör att jag tror att det kommer bli en kul serie att spela i. Och att det kommer bli en bra säsong hockeymässigt. Ja. Så premiär då, nästa söndag som sagt. Jajamän. Hedemora, derby ja, direkt hemma. Skönt att komma in i ett Ala derby direkt. Vad ser du om resultatet? Vad vill du se för match? Ja, jag vill väl att vi går ut och tar taktpinnen såklart. Det är hemmaplan och vi vill ju gå in och vinna matchen såklart och föra spelet. Lika där har ganska dålig koll på Hedemora så jag vet inte riktigt hur de spelar. Men vi vill ju spela den hockey vi har tänkt med att hålla i puck men ändå spela ett tajt försvarsspel och ta chansen när vi kommer. Efter att få slipa på den här veckan tror jag vi kommer göra det. Vi får hoppas att det ska gå vägen och tre poäng. Det hoppas jag verkligen. Tack så mycket. Tack så mycket. Lycka till med säsongen. Ja men tack och tack.